PubMed är den publika versionen av databasen Medline som är den största medicinska databasen och innehåller idag omkring 24 miljoner referenser till tidskriftsartiklar från hela världen. Databasen innehåller även omvårdnadsforskning och uppdateras dagligen. I vissa fall får du fram artiklarna i fulltext och i andra fall får du en referens till en tidskriftsartikel. Du hittar länken till PubMed i din ämnesguide och i UB:s lista över databaser. En sökning i PubMed kan göras på olika vis. Fritextsökning eller sökning med mesh-termer, en så kallad ämnesordsökning. Du kan skriva in ett eller flera ord i sökrutan. PubMed kombinerar automatiskt sökorden med AND. När du gör en fritextsökning använder du egna sökord och sökbegreppet kan finnas nästan överallt i artikelposten. Det vill säga att sökordet kan förekomma i titelfält, författarfält, abstract, tidskriftstiteln eller som en mesh-term. Om du är osäker på hur ett ord stavas så kan du truncera ordet med en asterisk. En sökning på ordet nurse med asterisk ger träff på nurses, nursing etc. men ger inte träff på nursing care. I en sökning med truncering tas inte fraser som innehåller ett mellanrum med i sökningen. Med andra ord så kan en truncering i PubMed i vissa fall avgränsa sökningen mer än vad som är önskvärt. För att söka på en fras eller ett begrepp sätter du citattecken runt begreppet. Observera att när du använder truncering och frasökning så stänger du av den automatiska länkningen till mesh-termer, ämnesorden, som annars sker. Detta innebär att en sökning på breast neoplasm inom citat ger färre träffar än en sökning på breast neoplasms utan citattecken kring orden. Om du använder flera olika boolska operatorer, det vill säga AND, OR, NOT, samtidigt i din sökning så bör du använda parenteser för att visa hur de olika sökbegreppen ska hanteras i din sökning. Om du vill att antingen Sweden eller Denmark ska finnas med i din sökning så sätter du eller-operatorn mellan orden och parentes kring orden som ska behandlas med eller-operatorn. En sökning på breast neoplasms and nurse ger ungefär 6000 träffar. I vänsterspalten så kan du nu få olika möjligheter att begränsa din sökning. Du kan begränsa på språk, åldersgrupp, kön, typ av artikel samt ålder på artiklarna. Och du klickar på en begränsning för att aktivera den. Nu ser du att du har begränsat din sökning med de senaste 5 åren. För att avaktivera en begränsning så klickar du på Clear All. Om du vill ha tillgång till fler möjliga begränsningar så klickar du på Show Additional Filters. Och så får du upp en lista över alla de begränsningar som är möjliga att göra. Ett användbart filter är tidskriftskategorier där du kan avgränsa dig till Nursing Journals. Det vill säga att du begränsar till att enbart få träff på omvårdnadstidskrifter. De begränsningar du gör ligger kvar när du gör en ny sökning. Och för att ta bort en begränsning eller ändra så klickar du på Clear All. Och observera att i PubMed så finns ingen möjlighet att avgränsa till peer reviewed. Så här får du ta hjälp av databasen Ulrichs webb som finns i din ämnesguide. I Ulrichs webb så kan du enkelt söka fram om tidskriften i fråga använder sig av peer review eller inte. Leta efter en symbol som liknar en domartröja. Och tänk på att informationen gäller tidskriften och inte den unika artikeln. Så din egen granskning av artikeln är därför nödvändig. I en artikelpost så syns tidskriftens namn i sin förkortade version. Och för att få se en fullständig titel så klicka på förkortningen. Och välj sedan Search in NLM Catalog. Då får du upp både titel och ISSN-nummer som du kan använda dig av för att söka efter tidskriften i Ulrichs webb.
Du klickar på länken Advanced för att se historiken över dina sökningar. För att kunna kombinera olika sökord/sökningar så kan det vara en fördel att först söka på ett ord i taget och sedan kombinera sökorden i Search History. Och då klickar jag på Breast Neoplasm, Add to Search Builder. Och sökningen NURSE, Add to Search Builder. Och då hoppar orden upp i rutan. Jag vill kombinera dem med AND. Så då väljer jag AND, klickar på Search. Och då får jag ett träffresultat på den här sökningen. Om du i en fritextsökning vill ange ett speciellt fält att söka i, så klicka på Advanced för att komma till Search-bilden. Här har du möjlighet att välja olika fält att söka i. Klicka på rullgardinsmenyn. Du kan välja att söka i författarfältet. Du kan välja att söka i tidskriftsfältet. Eller du kan välja att söka i titel eller titel abstraktfältet. Markera det fält du vill söka i och så fyller du i ditt sökord. Skriv in författarens efternamn och eventuella initialer utan kommatecken eller punkter. PubMed trunkerar automatiskt författarens förnamn och söker på dem som har ytterligare förnamn. Det vill säga i den här sökningen så söker vi även på Lindberg AA, Lindberg AB, Lindberg AC och så vidare. Om du vill undvika den automatiska trunkeringen så använder du citattecken runt författarnamnet och skriva AU inom hakparentes efter namnet på det här viset. Det är även bra att sätta AU inom hakparentes efter författarnamnet i de fall där sökningarna kan ge träff på även annat än det sökta författarnamnet. Till exempel om du söker på Burns som författare och då undviker du att få träff på Burns i betydelsen brännskador. Du kan också välja att använda dig av rullgardinsmenyn och söka i författarfältet. För att komma tillbaka till din träfflista så klickar du på resultatet under Items found. Och för att se hela artikelposten klickar du på artikelnamnet. Här visas nu en funktion som heter Related Citations in PubMed. Och här får man träff på artiklar med motsvarande innehållsbeskrivande ämnesord i databasen. Och de här referenserna visas utifrån relevans och inte i datumordning. Det är en bra funktion för att få tips på andra artiklar, men observera att du inte bör använda den här funktionen om du gör en litteraturstudie, då redovisningen av artikelsökningen försvåras. Och för att se om du kan läsa hela artikeln så klickar du på den gula ikonen fulltext. Och då får du reda på ifall universitetsbiblioteket har prenumeration på den här tidskriften och du kan då därmed läsa artikeln. En fritextsökning passar bra när du snabbt och enkelt behöver hitta ett fåtal artiklar och det inte finns några krav på systematik eller redovisning av din sökstrategi. Det är också en nödvändighet för att kunna få tag på den allra senaste forskningen eller nyetablerade forskningsområden. Att fritextsöka är också ett utmärkt sätt att komma igång med sin sökning, utforska ämnet, hitta andra relevanta sökbegrepp. Tänk på att det oftast finns olika sätt att uttrycka sig om ett fenomen och detta gör att en fritextsökning inte kan täcka in allt som publicerats om ett ämne. En fritextsökning kan också innebära långa träfflistor med låg relevans. Vill du söka mer systematiskt bör du fundera på att också testa ämnesordsökningen med hjälp av mesh-termer. Om du får för många eller icke-relevanta träffar vid en fritextsökning så kan det vara en fördel att söka på orden som mesh-termer. Det här kallas för ämnesordsökning. Och observera att en sökning med mesh-termer utesluter alla nya referenser, det vill säga de som inte hunnit bli indexerade. Dessa referenser markeras i databasen med texten PubMed in process
eller PubMed as supplied by publisher. Att indexera innebär att personal vid databasen skapar en artikelpost med information om varje referens som ingår i databasen. MeSH är en samling ämnesord, kontrollerade medicinska ämnesord, termer som används för att beskriva en viss företeelse eller ett visst fenomen och som används för att beskriva, indexera, innehållet i artiklarna i PubMed. Genom att använda kontrollerade ämnesord söker du alltså med en vedertagen term för ett begrepp, vilket utesluter användandet av olika synonymer, och som överensstämmer med artikelns ämnesinnehåll. Du undviker här med artiklar där sökordet bara nämns i abstract och det här ökar möjligheten att finna relevanta artiklar. En sökning med MeSH-termer begränsas med andra ord till endast ämnesordsfältet i artikelposten. När du ska börja söka i PubMed och vill använda dig utav MeSH så hittar du antingen i rullgardinsmenyn ingången till MeSH eller så klickar du på länken MeSH Database som du hittar här. Det kan vara en fördel att söka på ett ord i taget för att sedan göra olika kombinationer av sökorden i Search History som du hittar under Advanced. Om du vill söka på flera begrepp med synonymer så är det enklast att du först gör en sökning på de olika synonyma begreppen och sen i sökhistoriken kombinerar dem med operatorn eller mellanorden. Och först därefter kombinera med ytterligare ord. Det kan vara bra att börja sin sökning efter lämpliga MeSH-termer i svenska MeSH-databasen. Du hittar länken till svenska MeSH i din ämnesguide. Och här kan du skriva in en svensk medicinsk term, få den översatt och se om det finns en MeSH-term som du kan använda i din sökning i PubMed. En sökning på ordet bröstcancer ger mig MeSH-termen breast neoplasms, vilken jag tar med mig till sökningen i MeSH-databasen. Jag skriver in ordet breast neoplasms. I vissa fall så får du fram flera olika alternativa MeSH-termer. Välj då den term som är mest relevant. När du har klickat på MeSH-termen så visas först en kort beskrivning av ordet. Därefter en lista med olika subheadings, aspektord, ord som du kan använda för att avgränsa sökningen. Och det kan vara en fördel om du har ett brett ämne som ger många träffar. Är du intresserad av till exempel läkemedelsbehandling när det gäller bröstcancer så väljer du subheading drug therapy. Är du intresserad av omvårdnad så väljer du nursing eller psychology för mer upplevelsebetonade aspekter av bröstcancer. Väljer du mer än en subheadings så kombineras sökningen med år, breast neoplasm nursing or breast neoplasm psychology. Du kan även välja att kryssa i restrict to MeSH major topic. Och då begränsar du sökningen till artiklar som har detta sökord som huvudinnehåll i ämnesordsfältet. Väljer du att inte bocka för major topic så söks ditt begrepp som en MeSH-term och kan förekomma överallt i ämnesordsfältet. I din sökhistorik så kommer du att se vilken variant av termen som du har valt. Och har du valt att den ska behandlas som major topic så står det MAJR inom hakparentes efter ditt sökord. Och väljer du inte detta så kommer det att stå MeSH inom hakparentes efter ditt sökord. Väljer du att kryssa för Do not include MeSH terms found below this term in the MeSH hierarchy så innebär det att underordnade MeSH-termer i hierarkin, trädstrukturen, inte tas med i sökningen. Underordnade termer till breast neoplasm är följande. Ibland har MeSH-termen förändrats under åren och då anges detta under en rubrik som heter Previous Indexing. Här finns information om vilka MeSH-termer som användes innan det aktuella ämnesordet började användas. Och det här är användbart när du söker efter äldre referenser. När du har valt term som du vill söka på och eventuella aspekter så klickar du på Add to Search Builder.
Och nu läggs ditt sökord in i rutan. För att utföra sökningen på det här ordet så klicka på Search PubMed. Och då utförs en sökning i PubMed på sökordet som en meshterm och din träfflista visas. Gör nu på samma sätt för att ta med ytterligare ord i din sökning. Rensa sökfältet. Gå till Mesh. Och skriv in ett nytt sökord. Och när jag söker på Life Quality så hamnar jag på begreppet Quality of Life. Och här är samma uppbyggnad med subheadings och restrictor, mesh major topic och så vidare. Jag väljer att söka på sökordet genom att klicka på Add to Search Builder och klicka på Search PubMed för att genomföra sökningen. Nu har jag gjort en sökning på två olika mesh-termer och för att kombinera sökorden så klickar jag på Advanced under sökrutan. Och då kommer jag till min sökhistorik. I sökhistoriken så sparas maximalt 100 sökningar och sökhistoriken finns kvar i 8 timmar. Och om du vill spara sökningen permanent så klickar du på numret på sökningen och väljer Save in my NCBI. Och för att kunna göra detta så krävs det att du har skapat ett konto. I historiken har alltså varje sökord sökning fått ett nummer. Och nu kan jag kombinera de olika sökningarna med and, or eller not. Jag klickar på add för de sökord som jag vill kombinera. Och då hoppar de upp till sökfältet. Och här väljer jag om jag vill kombinera sökorden med and, or eller not. Jag väljer and, klickar på search för att genomföra sökningen. Träfflistan visas i kronologisk ordning med de senast publicerade referenserna först. För att få fram mer information om referensen så klickar du på länken, det vill säga artikelns titel. Och här ser du i vilken tidskrift artikeln finns införd i, artikelns titel, vilka som har skrivit artikeln, du får ett abstract. Och genom att klicka på Publication Types, Mesh Terms, du får även reda på vilken typ av artikel det är. Samt de mesh-termer som beskriver artikelns innehåll. Ämnesorden är indelade i två olika nivåer. Major, det vill säga huvudinnehållet i artikeln, och då kännetecknas det av en stjärna. Och sen de övriga mesh-termerna. Hittar man en relevant träffartikel så är det klokt att se vilka mesh-termer som visas för att få tips på andra mesh-termer som man kan fortsätta sin sökning med. Funktionen Related Citations in PubMed ger träff på artiklar med motsvarande innehållsbeskrivande ämnesord. Och de här referenserna visas utifrån relevans och inte i datumordning. Så det här är en funktion som inte bör användas när man gör en litteraturstudie eftersom redovisningen av artikelsökningen försvåras. Men som är bra när man vill få tips på andra artiklar. För att se om vi har tillgång till artikeln i fulltext så klickar du på den gula fulltextlänken för att se om universitetsbiblioteket har prenumeration på den här tidskriften och du därmed kan läsa artikeln i fulltext. Tidskriftens namn visas i förkortad version och för att få en fullständig titel så klickar du på tidskriftens namn och väljer Search in NLM Catalog. Då får du upp titel och ISSN-nummer som du kan använda av för att gå vidare till Ulriks webb för att kontrollera om den här tidskriften har peer review-status. Du kan begränsa ditt resultat. När du är i träfflistan så har du i vänsterspalten olika möjligheter att begränsa din sökning. Du kan begränsa till språk, åldersgrupp, kön, typ av artikel eller hur gamla artiklarna får vara. Du klickar på en begränsning för att aktivera den. Och då ser du att begränsningen är aktiverad. Och den här begränsningen som du har valt, den ligger kvar även när du gör en ny sökning. Så för att ta bort en begränsning så klickar du på Clear eller Clear All. För att kunna se samtliga tillgängliga begränsningar filter så klickar du på länken Show Additional Filters.
och här kan du göra ytterligare val för att begränsa din sökning. Observera att när du gör en sökning med filter, olika begränsningar, så utesluts alla nya artiklar som ännu inte blivit indexerade i PubMed, det vill säga de artiklarna som är markerade med PubMed in process eller PubMed as supplied by publisher. Och du kan heller inte avgränsa med peer reviewed i PubMed. Det jobbet får du göra själv med hjälp av de resurser som vi länkar till i din ämnesguide. Ett användbart filter är ålder. Klicka på Ages. Show. Klicka på More. Och här ser du de olika åldersgrupperna som du kan använda för att begränsa din sökning med i PubMed. Ämnesordsökningen är viktig när du vill söka systematiskt och heltäckande. Det vill säga att du vill hitta vad som finns publicerat om ett visst ämne med hjälp av en eller flera mesh-termer. Samtliga ämnesord hittas i PubMeds thesaurus som kallas mesh. Och att söka med mesh-termer innebär att du talar databasens språk. Det vill säga att det finns endast en term som representerar ett visst fenomen. Och detta underlättar för dig som söker eftersom du slipper tänka på synonymer och liknande ord för att sätta samman en komplett sökstrategi. I en ämnesordsökning kan du också välja att specificera dig med hjälp av aspektord eller begränsa sökningen till enbart major topics, det vill säga din valda mesh-term måste vara ett av huvudämnena i artikeln. Att ämnesordsöka ökar sökprecisionen och relevansen i träfflistan. Tänk på att nya forskningsområden inte alltid har hunnit få en mesh-term och det kan ibland ta tid innan ett nytt ämnesord läggs till i thesaurusen. Även den senaste forskningen kan också vara svår att nå via ämnesordsökningen eftersom personalen vid databasen inte hinner med att indexera, det vill säga skapa kompletta artikelposter med mesh-termer i den takt som nya artiklar kommer in i databasen. Så överväg alltid att komplettera din ämnesordsökning med en fritextsökning. Din träfflista visas i kronologisk ordning med de senast publicerade referenserna först. Du kan själv välja olika sätt att visa dina träffar genom att klicka på länken Display Settings. Till exempel så kan du ranka dina sökträffar efter relevans genom att klicka på länken Sort by Relevance. Du kan ändra utseende på hela träfflistan genom att klicka på Format och till exempel välja Abstract. Väljer du till exempel Abstract och klickar på Apply så visas det Abstract som finns tillgängliga i träfflistan. I sökhistoriken sparas maximalt 100 sökningar och sökhistoriken finns kvar i 8 timmar. Om du vill spara sökningarna permanent så klickar du på numret på sökningen och väljer alternativet Save in My NCBI. Och för detta krävs att du har skapat ett konto. Via knappen Send to så kan du tillfälligt spara referenser i din clipboard. Bocka för intressanta referenser. Klicka på Send to. Välj clipboard och add to clipboard. De utvalda referenserna finns som en länk högst upp i träfflistan och de visas också i sökhistoriken. Via clipboard så kan du skriva ut dina valda referenser. Via display settings så väljer du vilket format dina referenser ska ha. Du kan också via Send to välja File och då skapas en fil som du kan spara på din dator. Och då får du bocka för de referenser du vill spara. Och här kan du också välja vilket format referenserna ska ha och hur de ska vara sorterade. Du klickar på Create File för att skapa en fil. Du har ytterligare ett val och det är via knappen Send to och så välja E-mail.
Boka för de referenser som du vill skicka. Välj vilket format referenserna ska ha, hur de ska vara sorterade och sen klicka på e-mail. Du kan också spara sökningar och referenser på längre sikt. Och för att kunna göra det här måste du registrera ett konto. Klicka på knappen Sign in to NCBI och sen på Register for a NCBI account. Du kan få dina sparade sökningar uppdaterade via e-post via den så kallade alert-funktionen. Och för att spara din sökning så klickar du på Save search under sökrutan. Alternativt att du klickar på numret på sökningen i sökhistoriken och väljer alternativet Save in my NCBI. För att spara referenser så bockar du för de referenser du vill spara. Klicka på Send to. Välj Collections. Och Add to Collections. Och här väljer du sedan att skapa en ny collection som du namnger eller lägger referenserna i en befintlig samling av artiklar som du redan har.